vet ju att det hände någonting fruktansvärt i senaste videon. Jo, det var nämligen så att jag och Mia, vi var hemma. Och Mia skulle vanligtvis bara laga lite mat. Och huset brann upp, mer eller mindre. Så jag och Mia tänkte att vi skulle överraska min mormor och mitt barn. Vänta. Mia, Sara, okej, förlåt Sara, jag menar inte, jag menar säga Sara istället. Nu har jag helt förvirrat bort mig. Vilket barn pratar vi om egentligen? Ja. Vi ska i alla fall överraska Mia och mormor här i Bahamas tänkte vi idag. Vi har tagit första flyget dit och vi ska väl se vart de kan vara någonstans. Sara, kom nu så får vi leta upp dem. Det är många hus här i Bahamas, jag vet inte riktigt vart. Men tjena Sara, kom du redan dit? Okej, ta det lugnt där nere då. Går det inget bra eller? Jag tror inte det. Åh, nu gick det. Ja, vad fint. Vänta, är inte det här mormor? Mormor, hej! Hej mormor och Mia. Hejsan på er. Du mormor. Vi bara kom lite oinbjudna kanske till det här Bahamas-kalaset. Men jag hoppas att vi kan få plats i din superfräscha bungalow. Om det är nu det här kallas. Wow, när fick mormor råd med en sån här lia? What? Okej, men du mormor, absolut välkomna till mig. Ja, men vad bra då. Du mormor, är det någonting speciellt när jag har planerat idag eller? Ja, okej, ni är hungriga. Men då ser jag till att göra lite mat åt er då. Vad tog Sara vägen någonstans? Jag vet inte vart hon tog vägen. Hon är säkert ute och leker i vattnet. Ta snabbmåltid. Ta ingredienser. Här, då ska vi se. Åh ja, här finns ju jättemycket gott. Vi ska nog ta och grilla lite. Va, koka? Jag tänkte jag skulle grilla korn, inte koka. Jag tror vi skulle kunna göra det också. Vi ska se här. Grilla, perfekt. Vad tycker du om att vi grillar lite majs, mormor? Mia älskar det, så jag hoppas att du gillar det också. Mums. Okej. Medan majsen grillar så tycker jag att jag kommer typ ta och hoppa omkring lite här. Och sitta och sola lite. Det är ändå liksom lugnt, tror jag. Vi har ju superkoll på grillningen, eller hur? Här brinner det inte upp något hus. Nej. Va? Vänta, mamma det luktar bränt. Åh nej, Sara säger inte att det luktar bränt. Du skämtar med mig, eller hur? Okej, Sara, det där var inte duggschysst. Så där, då tror jag faktiskt att det är färdiggrillat här. Jag ska bara garnera på... Okej, mormor, varför fick inte jag åka med dig till Bahamas? Sara, man kanske inte ska fråga mormor det. Mia åkte ner i min handväska. De fattar ingenting. Mormor, du är helt galen ju! Alltså, man ska inte lita på mormor en enda gång. Säg att hon har en massa skumheter för sig. Få ner Mia i en handväska och ingen fattar någonting. Ja, vår majs är nu äntligen klara. Så ni kommer få ta lite majs här nu. Varsågod, ta den här. Jag kan ge den till dig mormor. Vänta, vi ska se. Där kan du få mormor. Perfekt, och så tar vi en portion. Och här får du Sara. Jag hoppas att du kommer gilla den. Efter en lång resa och äta lite grillad majs. Hur bra är inte det här? Men hörni, alltså vi har ju hela dagen på oss att göra massa roliga saker. Vad ska vi hitta på nu tycker ni? Alltså jag vill göra någonting riktigt kul. Mormor, varför sitter du och tittar bort för? Hallå? Mormor? Mormor? Hon tittar inte ens på mig. Var det någonting konstigt med att vi kom hit eller? Va? Vad var det där för ljud? Vänta, det är mormor. Vad håller hon på med här mitt i natten? Klockan är 2 på natten. Okej. Vad gör hon egentligen? Det verkar som att hon är på väg ut genom dörren. Vänta, hon sticker. Vad tar hon vägen? Det tar hon hoppa ner i vattnet. Och bara simmar bort ifrån här. Vad är det som händer? Nej. Mormor är som sagt var skum. Men varför skulle hon åka till Bahamas utan att säga någonting till oss? Och bara ta med sig Mia sådär? Konstigt. Eller så var det så att Mia råkade hoppa in i hennes handväska utan att hon visste det. Skumt. Vi tar och simmar efter mormor. Vi måste simma efter mormor. Nu på en gång. Och kolla, vad är det för skumheter hon håller på med? Vad tog hon vägen någonstans? Alltså jag ser ingenting i det här mörkret. Hon är inte här. Mormor? Mormor! Okej, jag kanske inte ska ropa efter henne. För att det verkar som att hon vill vara själv. Det är någonting som är säkert. Vänta, jag ser henne där borta. Vi gömmer oss bakom den här badringen. Vad gör hon? Försöker ta sig upp där på land. Det går inte så bra för henne.
Jag tror att hon börjar bli lite gammal. Vänta, okej. Vi simmar närmare så får vi se vad hon gör. Går in i huset? Vad ska hon göra där? Okej, du, vi gömmer oss här bakom så att hon inte ser oss. Vad ska hon göra där inne? Men mormor säger någonting. Vart är guldtackorna? Vart är guldtackor? Vart är hon här för att sno någons guldtackor? Vänta, hon ska vara här någonstans. Okej, hon håller ju på att leta där inne. Men det här är jätteunderligt. Mormor verkar helt desperat med tanke på att hon letar och letar. Vad är det som händer här? Vänta, hon försvann in någonstans. Alltså jag tycker det verkar som en helt vanligt hotellrum. Vänta, vi smyger in så får vi se om vi ser henne. Gud, vad är det som händer? Mormor? Mormor? Hon gick in här inne. Vi ska se om vi smyger runt hörnet. Ska vi se, är hon här inne? Va? Det är ju bara en vanlig toalett. Var tog mormor vägen? Åh, hon har något konstigt i kikaren. Hon kan inte ha dykt ner i toaletten och försvunnit. Eller finns det någon lönnlucka här uppe i taket? Okej, vi får gå ut och leta och se om vi ser mormor någonstans. Kan vi komma upp på taket så att vi kan se liksom lite bättre? Vi ska se här. Jag försöker speja över hela området. Men jag ser ingen mormor så långt ögat kan nå. Åh, typiskt. Vi tappar bort henne, hörni. Vi drar hem igen och kollar till tjejerna Mia och Sara så får vi se här. Mormor är så skum. Jag undrar vad hon håller på med. Hörni, mormor, hon ligger här i sängen. När hon... Hon... Alltså, har jag drömt det här eller? Nej. Alltså, vad är det som händer? Alltså, jag lovar. Ni såg väl det också? Alltså, att jag följde efter mormor hela tiden. Det här är bara så konstigt. Det är morgon igen. Ingen är här inne. God morgon på er. God morgon, Sara. Ja, god morgon, Sara. Och god morgon på dig också, Mia. Åh, har du fått en liten slushy? Gud vad gott. God morgon, mormor. Du, mormor? Var du uppe någonting i natt, eller? Har jag drömt det? Bäst att vi inte säger liksom det där med guldtacken att hända, tänker jag. Nej, jag har sovit. Okej. För jag är väldigt säker på att jag tror att du gick upp i natt. Är du säker? Nej, det har du drömt. Okej, mormor. Jag fattar inte riktigt vad som hände. Kan ni förklara det här för mig? Drömde jag? Eller var det här på riktigt? Skriv det ner i kommentarsfältet. Vad tror du? Har jag drömt det här eller? Ja, i alla fall, vi ska njuta av ett par härliga dagar på Bahamas med familjen. Och jag hoppas att vi inte behöver bli väckta mitt i natten av mormor igen. Ha det så bra nu och glöm inte att kika in den här videon här på sidan. Hejdå!